Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Alltså jag är så taggad på den här helgen. Det är idag lördag, klockan är typ 11:15. Här har vi Millie också, jag vill säga hej. Hej. Hej så. Och du får inte pussa mig nu för att jag måste ha nytt smink. Det är så här att vi ska åka på en roadtrip. Här bakom mig har vi Prada-påsarna med väskorna ifrån min tävling. För att den är nu avslutad, då min tävling på Instagram. Den avslutades för... alltså nu är det några veckor sedan när vi ser den här bloggen antagligen. Men grejen är den att jag ska då alltså leverera de här väskorna personligen. Dels för att jag inte vill packa ner dem. Att jag vill inte att påsarna ska bli skrynkliga och såna här grejer. Och att det känns typ bara, alltså mycket mer. Jag vet inte, jag vill bara, jag vill liksom, jag känner att jag älskar väskor också så väldigt mycket. Och jag tycker det är så roligt att ha fått hälla ut de här väskorna. Och jag vill verkligen bara alltså, leverera dem till de nu tjejerna då som har vunnit. Jag vill verkligen bara träffa dem och ge dem väskorna. Så att det ska vi göra. Och vinnarna heter Angel och Jonna. Jag kan skriva deras Instagram här. Så att det är de vi ska åka till. Och jag tänkte så här att jag kommer åka alltså vart som helst i hela Sverige. Jag åker, jag skiter i. Alltså är det uppe i Kiruna så åker jag dit. Men jag hade tur. Vi ska bara åka till Karlstad och Yxkullsund. Och Yxkullsund ligger ganska nära Jönköping. Alltså typ en timme från Jönköping eller så. Så att det är ju helt perfekt. Så då passar jag på att stanna förbi Jönköping. Jag har ju släkt där nere och sånt som ni vet, jag kommer ju ifrån Jönköping. Så jag passar på då att stanna i Jönköping en natt. Men jag kommer ta in på hotell, jag kommer inte bo hos någon släkting utan jag kommer ha tagit in på hotell. Mamma har ju till och med lägenhet där nere nu, men grejen är den att jag ska åka med min kompis Josefin. Det var även hon som var med när jag köpte de här läskorna. Ja, så att hon kommer följa med mig nu på den här roadtrippen. Och då tänker jag bara att men vi ska bo på hotell, lyxa till det lite så här, ha lite trevligt, en hotellnatt och... det blir, alltså vi kommer komma till Jönköping ändå ganska sent. Jag väntar på Josefin nu, hon sitter fast i kö. För hon ska åka hit till Hägersten där jag bor. Och hon är fast i kö just nu. Så det suger lite, klockan är snart 12. Och jag sa till Jonna då som vi ska till först att jag kommer vara där till 15. Men det kan ju hända att jag blir lite sen. Alltså det, jag vet inte hur lång tid det tar till. I 12, 13, 14, 15. Jag tror det tar typ 3 timmar till Karlstad. Eller typ 3,5 kanske. Så vi är kanske där vid 4:30. Åh gud, åh, jag hoppas att det är lugnt, jag måste skriva till henne. Och jag får ju frågor typ hela tiden på så här, vem vann tävlingen och sånt här. Så jag kan även dela de andra vinnarna då, som vunnit tävlingen, som vann AirPods och presentkort och så här. Ja, så att de har jag också gratulerat, men postat grejerna via mail och post då. Så att det är bara väskorna som jag kommer liksom leverera personligen, så. Men jag vill också bara återigen tacka alla som har varit med och deltagit i den här tävlingen. Och tack igen för 110 000 prenumeranter här på YouTube. Jag är jättetacksam för alla som följer mig. Och så kul att alltså, tävlingen var så uppskattad. Det betyder så mycket för mig. Och det här betyder att jag kommer göra det här igen. Jag vill, ja, jag tyckte det här var så roligt bara. Jag vill gärna alltså, dela med mig av det jag kan. Alltså typ så här, att göra en sån här grej, jag tycker det är väldigt... roligt. Jag älskar att få, alltså ge. Typ så här, jag älskar ju att så här, köpa presenter och bara få typ att dela med mig. Alltså så här, jag vet inte, jag kan inte förklara det ju så här, eller, jo, många vet nog att den känslan. Jag gillar ju mer att ge än att få till exempel, alltså sånt här. Så att det här alltså genererar mig själv så mycket. Det gör så mycket för mig bara alltså i så här, vad säger man? Att det gör mig så glad att få göra det här. Och ja, och det är väldigt väldigt glad när det är uppskattat också. Såklart från er och från vinnarna och sånt. Så det är jättekul i alla fall. Jag ska skynda mig nu att ta ut Millie på en sista rastning. Och sen bära ner grejerna till bilen. För jag behöver gå 2 omgångar tror jag. För att jag har ganska mycket packning med mig. För att jag vill ha med mig så här smink och grejer. För att jag vill gärna sminka mig imorgon. Dels för att jag ska köra bil så länge. Och jag kör bättre när jag är sminkad. För att annars blir det, jag vet inte. Det känns som att, alltså är jag lite fixad då känner jag mig piggare. Och jag ska köra långt, alltså idag kommer jag köra nästan 8 timmar tror jag. Och imorgon kommer jag köra typ 6 timmar eller något. Så att det är mycket körande för att Josefin har inte körkort. Och jag hade ju kunnat absolut åka med någon som har körkort också. Men jag vill ha med mig Josefin så det blir så. Alltså jag ska lägga på ett kol här och så hörs vi så när jag har plockat upp Josefin. Hej, jag har precis plockat upp Josefin här nu. Så vi ska börja röra oss. Jag ska bara säga till henne, alltså först jag sa till henne så här, men kommer till bli klockan 1. Sen bara, det kommer nog bli typ 3. Jag kommer nog bli typ 4. Det är alltid bättre att säga än senare. Jag vet, men jag vet inte. Jag brukar ofta göra det, men sen jag bara, okej, vi kommer väldigt sent. Alltså okay, jag vet inte vad jag har för grejer här med mig ens. Det här är bara från det jag hade hemma hos... packade med mig från mamma. Ja, ah, okej, okay, slä. Ja, men alltså jag har tagit med mig ganska mycket grejer också. För jag tänkte såhär, jag vill ju sminka mig också imorgon och sånt.
Det är lika bra, bättre för mycket än för lite. Köp den. Alltså den luktar jävligt gott. Och den skimlar jättebra. Den glittrar. Mm, den jag har glittrar. Så, oj vad gott luktar det. Jag har också så glittrar. Mm. Very good, very nice. Mm. Mm. Och där då yummy, ber yummy. Vi oss mot Karlstad. Alltså ska vi inte gå till Karlstad? Har du varit där? Nej, aldrig. Nej, jag har inte heller varit i Karlstad. Det var kul, det var tur att det inte var typ så Kiruna eller någonting. Ja, då hade du alltså du får åka ensam, jag orkar inte följa med. Nej. Fan, alltså, vilken respekt. Jag är inte så teckning där. Men i alla fall, nu, så det här blev väldigt, väldigt bra. I alla fall, och tur att vi har Jönköping. Alltså att den nästa Yxkullesund ligger typ en timme från Jönköping. Då också. Ja, så det är exakt. Så dit, hennes väska ska vi droppa då imorgon. Så att nu ska vi först till Jonna. Vet du, hon imorgon, hon heter Angel. Alltså hon heter Angel. Ja. Oj. Oj, crash. Nej men alltså hon heter Angel. Jag var så här, för jag skrev det med. Jag var så här osäker först. Jag bara, heter du Angel? Hon bara, jag heter det. Jag bara, oh my god. Men gud. Jag sitter där och ifrågasätter henne. jag blev lite så här, ja det kanske var typ så här, det kändes taskigt. Men det var ju för att jag tänkte att det är alltså typ för fint för att vara sant. Att ja, ja, alltså det är extremt fint men. Ja. Gud, jag ska skriva på min lista till på alltså barnnamn. Tror man kan ha den här i ansiktet? Glittergrejen. Ja, oh, är det? Alltså det är en hudkräm egentligen. Jag vet inte, det kommer nog glittra ganska mycket i ansiktet då. Vi testar. 1 hour later. Ja, men vi har kört fel precis för att jag tyckte att vi skulle vlogga lite. Så att då missade vi avfarten. Varför skulle jag börja vlogga mitt under när vi skulle ta en avfart då? Ja. I frågan. Ja, kolla det ifall det var någon. Nej, men jag kollade innan och bara, nej men vi ska hit. Men det tydligen skulle vi inte dit. Vi har köpt lite färggodis och lite dricka och vapes. Så att vi överlever. Och vi håller på att leta efter outlet nu. För att vi hade velat stanna på en outlet sen efter vi varit i Karlstad. Så jag har lagt ut på Instagram och Snapchat och frågat om outlets. För att vi är lyckas inte hitta någon på Google. Nej men jag har ju sökt överallt men det är ja det, men det är svårt, jag vet. Har du koll nu på när vi ska... Nu är vi i Köping. Välkommen till Köping. Precis. Vi råkar åka till Köping istället. Där kanske de har köpcentrum. Så tråkigt. Fy fan vad tråkigt. Fy fan vad tråkigt. Har du något ick? Vi håller på att diskutera ick på killar. Jag tycker det är ick när en kille har en äcklig andedräkt. Jag hade en kille, han hade så jävla vidrig andedräkt. Och så skulle han alltid på morgonen, då var det värst. Han skulle alltid så pussa på mig på morgonen och lät upp hångla med mig på morgonen. Det var det vidrigaste. Alltså jag tror att det var därför jag aldrig blev kär i honom. Nej men alltså det går inte, alltså det är liksom, det tar bort allt. Ja nej, det var så vidrigt. Man var så borstad, den där jävla tänder. Jag tror inte jag såg honom borstad igen någon gång. Ja men va? Jo kanske någon gång, men det var fortfarande äckligt, det var jättekonstigt. När de killar, alltså dubbelskriver typ. Skriver, alltså till exempel höll på och skriver till mig fast de inte får svar. Och så skriver han igen. Och sen så här, det blir ett mellanrum som man ser så här, skickades. Där så ser man en tid som kommer. Och så är det så här, typ 3-4 stycken på rad i 5 ibland liksom. Då den gick, det var en kille jag gick på dit med. Då sen ville inte jag träffa honom, alltså han fattade inte det. Så han höll på att fortsätta skriva så här. Och skrev, och sen bara typ så här, kunde han skriva någon gång, hur är det? Så svarade jag äntligen då efter typ 2 dagar eller någonting. Han bara, gud jag blev orolig. Jag bara, varför det? Jag bara, va? Vi har gått på en dejt och du och så, jag vill säga alltså, jag känner inte tillsammans dig. Så att när jag kommer inte, nej exakt. Så usch. Det är en ick, alltså när killar dubbelskriver. Obehagligt typ, bara såhär, ja men det är stalkernivå. Ja. Det är ju fine om det är en kompis typ såhär, och man bara, för jag kan ju ibland svara i mitt huvud liksom att jag tänker att jag, nej men jag har redan svarat. Och så bara jävla fan, så får man ett frågetecken liksom. Ja exakt. Bara, just det, jag glömde. Men när det är någon man inte känner, man dubbelskriver inte på det sättet. Jag tycker det är jättekonstigt. Du, man gör inte om det. Om personen inte svarar, då är personen antagligen inte intresserad. Nej. Så, ja. Så här, typ om en kille tappar någonting och böjer sig fram typ. Ja, och så blåser det iväg. Och såhär, Ja, det är. Det är jävligt taskigt. Alltså jag har säkert jättemånga ex på mig. Vänta, ja. Eller nej. Vadå? Nej, det är så taskigt. Men säg. Kan säga det. Men tänk dig såhär, ni sitter. Jag vet inte, en kille såhär ganska nyligen då. Jag sitter i ett rum. Ja. Och bra, tack så mycket, nu håller jag på min sak. Ja. Ni sitter då i ett, du krakar lite säger vi. Ja. De är några, ett kompisgäng, ni är kanske 6 pers. Och så alla sitter och pratar såhär. Typ, och så typ såhär, säger han någonting. Men ingen har.
fortsätta sen prata om någonting. Okej. Det där hände mig. Det hände ju mig hela tiden. Men tänk om det hade hänt honom. Jo, men det är så här, du ska vara liksom den här, du vet, manliga, du vet. Jag vill gärna ha en kille som tar lite plats. För jag själv tar så mycket plats. Och då vill jag att jag vill vara med någon som då är. Jag sitter här bara, hörni. Och så säger jag någonting eller berättar något skämt. Och typ så här, ingen. Two hours later. Nu så har vi 13 minuter kvar tills vi är framme hos Jonna. Eller jag tror inte det var hos henne, för att hon började åka iväg, så att vi är inte hemma hos henne. Och så ska vi inte till hem till henne. Ja, i alla fall. Så, i alla fall. Ja, jag är typ nervös. Men det ska bli jättekul i alla fall, lämna väskan och träffa henne och så. Men ja, jag vet inte. Jag känner att jag borde inte vara nervös, men jag är jättenervös. För att jag är inte så här. Jag är ju, har ju lite, alltså jag tycker det är läskigt att träffa människor. Ja. Men ja, hon verkar jättegullig så i alla fall, jättefin och jättesnäll. Så att det blir ändå trevligt. Så ja, men jag funderar lite på, för att jag tänkte först om jag skulle filma alltså allting, men det blir, känns så här dumt att trycka upp kameran i ansiktet så här, på dem. Känns så taskigt. Jag har inte ens velat skriva och fråga, för det känns så här. Jag vet inte varför, jag typ skäms, eller jag tycker det är jobbigt. Så att jag tror inte att vi kommer filma själva liksom avlämningen, om det inte är så att de vi vill. Jag kommer fråga henne nu om det, så att hon typ kanske vill säga till bloggen eller något. Jag vet inte. Så där, då har vi lämnat väskan. Och alltså jag är typ skakig. Jag kände mig så stel. Och jag kände att vi tog inte med ut kameran och filmade, för det blev lite så. Hon sätter ju där inne upp på kräftskiva också, så att vi vill inte så här störa eller så. Nej, vi måste vi. Men jag hoppas inte att hon tyckte att vi var otrevliga eller någonting. Nej, nej, nej. Kommer vi fan att lämna jävla pärdaväskan? Ja. Ja. Gud, okej, nervöst, läskigt. Men så, då är det gjort i alla fall. Ja. Jätteglad. Ja, väska. Ja, jättefin verkligen. Alltså, jag vill ha dem här själv. Jag ska typ köpa en sån här i rosa. Okej, så där. Nu ska vi bara andas, ta lite luft. Innan vi kör vidare mot mot Jönköping. Men vi tänker att vi ska stanna på en outlet först i typ Skövde. För det var folk som skrev att det fanns en outlet där. Jättedåligt ljus här nu kanske. Men, gud. Jag är typ helt satt till mig. Eller så, jag vet inte vad jag ska göra. Jag tyckte, men ja, i alla fall Jonna, om du ser det här, så jag är lite nervös. Så förlåt om jag var så här stel eller någonting. Men ja, det är jättekul i alla fall att få träffa dig och leverera väskan. Så. Klockan är nu 16.39. En kvart bara ifrån där jag lämnade över väskan till Jonna. Så ligger Bergvik köpcentrum. Och här, är det outlet här? Eller är det bara ett vanligt köpcentrum? Jag har ingen aning. Nej, du vet inte. Nej. Nej. Men nu ska vi in här i alla fall och shoppa lite. Se vad vi hittar någonting skoj. Yeah! Okej. Okay. Och här är koppar. Och där är silver. Är det olika ingångarna då som heter så? Kan vi åka? Okay. Fina trikå. Ja. Kan vi gå och kolla på? Åh. Oh. Det är kanske nice. Det är snygg. Ja, vi ser. Jag tycker det. Här, kolla spegeln. Jag vill ha den brun istället. Ja, oh, det är väl nice. Alltså, åh, oh, den här är fin. Åh, oh, nice. Mm. Det blev lite shopping på Gina Trikå. Hittade en klänning och en tröja. Så det var nice. Men nu kommer vi, vill inte gå till Lika Maxi. Nej. Nej, då går vi hit då. Ja, oh, det här var ju inte så jättestort utbud här kanske. Nej, inte butiker. Det var skittråkigt. Så, ja, vi åker vidare. 3 hours later. Okej, hörni, klockan är nu 7:50 och vi har nu parkerat i Jönköping i ett parkeringshus, och nu ska vi gå till hotellet, för det fanns ingen parkering precis vid hotellet. Men det är väldigt, väldigt nära ändå, så det gör ingenting. Och om 50 minuter så har vi bord på Brasserie Park, heter den restaurangen, fick tips om den. Så att dit så har vi bokat bord, och klockan 9 så ska vi gå och äta lite mat och dricka lite. Men nu så först så måste vi köpa utblandning. Jag vet du, de har ju på säkert någon utblandning på hotellet vi kan ta. Och det luktar fisk här, alltså det luktar verkligen alltså hav.
Men det är skörd. Men för det är vatten där. Men jag har aldrig tänkt på det förut när jag bodde i Jönköping. Jag inte luktade, alltså, som att... Alltså, ja, men det luktar typ fisk. Eller så. Nej, okay. Skönt, finally. Efter många, många timmar så är vi här. Nu förtjänar vi en drink. Då har vi rummet här. Köpt en room tour. Kan man... Det fanns inte... Hallå. Så. Ja, men den här sängen såg ju skön ut. Ja. Ja, trevligt. Så har vi ett litet badrum här då. Ja, men det här var väl okej. Ja, och så fick vi så här hundgrejer, jag misstänkte det. För att Josefins kille är hundvakt till Millie. Men planen var först att Millie skulle följa med. Men han var schysst och erbjöd sig, så att det var jättetur för både oss. Och för Millie som slipper åka i bil så länge. Ja, men då fixar vi oss lite fort då. Ja. Då har Josefin blandat lite drinkar till oss. Hur mycket vodka är den här? Det är bubbelvatten och vodka bara. Ja, okej. Okay. Skinny bitch. Ja, men den är okej. Okay. Den är okej. Okay. Den funkar. Ja. Slay. Och jag kan visa vad jag köpte på Gina Tricot. För att jag funderar på att ha den ena på mig för att det är kallt alltså. Och jag har inte med mig så varma kläder. Jag har med mig bara hoodie och på yoga pants. Och jag vet inte om jag vill ha på mig den när jag ska gå ut nu. Veta. Men så jag köpte den här rosa klänningen på ett Gina Tricot. Tycker jag kan prova den. Den var jättefin. Gud, den här var ju fin, ja. Gud, vilket bra köp. Wow, jättenöjd är jag med den. Nice. Ja, nu är det jättedåligt ljus här. Förlåt för dig. Men ja, jättefin. Den här ska jag nog ha på mig nu. Gud, vad fin den var. Mm, men jag vill typ ha på den här för att det är det. Eller så har jag den svarta jag hade på mig med den här, för jag har köpt en sån här grå kofta. Så sticker koftan. Nu kanske inte den är jättefin till just den här rosa, men jag tyckte den var så nice. Jättemysig. Fan, jag vet inte om jag ska ha den här. Nej, jag tror typ jag vill ha den svarta. Du ska inte ha den, va? Nej. Vad kort kör jag. Vi ska lägga på ett kol här nu och bege oss iväg. Men vi gör så här att jag kommer lämna er hemma. Och jag kanske till och med säger god natt för nu. För att vi kommer bara gå på restaurangen, ta någon drink. Och sen gå hem och lägga oss antagligen. För vi måste ju upp ganska tidigt imorgon så att vi får inte vara vakna för sent. Och så, jag ska köra mycket imorgon också. Så att vi kan göra så att jag kan lägga in massa bilder på maten och berätta om restaurangen imorgon. Vi gör så. Så säger vi hej då för ikväll. Hej på er och god morgon. Klockan är nu 10:11. Vi har precis varit ner och ätit frukost. Jag glömde vlogga det för att när vi vaknade så bara sprang ner på en gång. Jag hade ju tänkt gå upp lite tidigare än så här, men jag valde sovmorgon och stress istället för icke sovmorgon och icke stress. Så nu så ska jag sminka mig lite så att man ser lite pigg ut. Och förresten då, nu kan jag berätta om restaurangen och så vi var på igår. Så att restaurangen är jättetrevlig, jättetrevlig personal och allting. Jag kan lägga in bilderna på maten vi åt tre rätter. Och drack goda drinkar. Jag drack först en drink som heter Johannes. För att de har en meny där drinkarna är döpta och är typ inspirerade av personalen. Typ. Så att då fanns det en Johannes och den drack jag, den var jättegod. Så, Och sen så när vi skulle gå tillbaka till hotellet, så på vägen till hotellet så låg det en så ganska stor bar där det var lite, det såg så trevligt ut, men när vi går in dit och tar någon drink. Så att då gick vi in dit, tog två drinkar där och satt och kollade på massa människor som dansade. Och det var jättetrevligt faktiskt. Och vi somnade vid kanske 1 ändå igår, så det var ju helt okej. För jag hade tänkt med 12, men 1 funkar ju. Så jag känner mig ändå pigg. Och det var ju inte så att jag var jättefull igår, utan man var bara så här lite lagom. Men nu ska vi ju, ja, sminka mig. Och så hörs vi om lite stund, för jag ska ju snart åka nu då till Yxkullsund, ska vi köra mot. Så där, då har jag sminkat klart mig och lockat mitt hår. Men alltså, jag fattar inte varför jag ser så trött ut. Men det är för att jag är typ så här svullen i ansiktet, för att jag har gjort såna fillers tror jag, kanske. Jag vet inte, för jag tycker att jag ser jävligt. Kanske är någonting här inne. Det kanske är det. För hennes ögon har runnit och grejer också. Och mitt ögonlock är dubbelt så stort. Ja, men jag känner typ också lite att mina ögon känns lite... Ja. Tjocka. Ja, precis. Eller så är det bara för att vi drack igår. Eller så är det bara för att man drack igår. Ja, men jag får inte rinnande ögon och bli så här svullen. Nej,
Nej, jag kan nog bli det. Men, ja. Whatever, skitsamma. Klockan är nu 10:51. Vi ska checka ut klockan 11. Så att vi ska väl börja be oss ner till receptionen. Och så ska vi sen börja åka mot Angel. Ja, och sen efter det så åker vi tillbaka hit och äter pizza. Ja, men det är ändå på vägen. Och sen efter det så åker vi till Stockholm bara. Okej, hej ho, let's go! Nu drar vi härifrån. Jag har med allting, ja. Men du har nycklarna också? Jag har nycklarna. Ja, men fint hotell ändå. Också. Fräscht. Vi bor på Elite, stora hotellet i Jönköping. Nu har vi kommit på någonting revolutionerande här. Att man blir ofta mer bakis som dricker vin och så. Än om man dricker typ drinkar. Vi drack bara ett glas vin igår bara. Och sen drinkar. Och det, när man dricker drinkar, det är ju så mycket mindre då vodka i själva alltså drinken. Så det blir ju nästan då, och resten är ju uppvärmning. Så det blir ju som att dricka varannan vatten. Fattar ni? Så därför ska man alltid dricka drinkar när man går ut. För att då är man inte lika... Ja, vi drack bara, ja, skinny bitch. Och då blir det ju verkligen, alltså det var annan vatten. Perfekt, revolutionerande, så. Oh, det var lite så här kyligt typ. Det var lite kyligt. Du har inte sån här. Vadå? Du har dra bak. Ja, men den går att dra bak. Fan är det man gör? Nej, men vad ska jag göra? Nu åker bak. Bra, wow. Jävlar, woho. Shit, jävlar. Wait. Nu jävlar ska vi åka. Jävlar, jävlar. Nu åker vi till Yxkullsund. Jajamän. Såg du han var snäll han var som gick in framför oss. Han som hade jättebråttom och sprang in men ändå höll upp dörren åt oss. Gjorde och sen, ja, såg du till det? Och sen då när han, vet du, vi inte var så snabba så att han var tvungen att stänga dörren. Då tryckte han på knappen åt oss. Han var jättesmart och så här bara snabb. Jag bara såg hur han bara var så här schysst och snabb. Och hjälpte oss. Det var jättesnällt faktiskt. Det finns ju fina människor. Ja men verkligen. 1 hour later. Vi är typ framme nu på nästa ställe i Yxkullsund här hos Angel. Så vi ska se nu, för nu vi ska vara en halvtimme. Men det står nu att vi ska vara där om 2 minuter om jag skrivit rätt adress. Jag hittar inte exakta adressen. Så det var lite svårt. Så vi ska se nu om jag ska kolla på Google Maps då. För nu skriver hon att vi inte är rätt. Det var så här, men den här ligger i Malmö. Vi är jävligt fel. Vi är i alla fall på rätt väg i så fall. Men det är fy fan om det är Yx. Men det fanns ju bara liksom ett Yxkullsund. Okej, då verkar det inte som att vi är framme riktigt ända. Är det bara i Malmö? Va? Nej, det var inte i Malmö, tror jag inte. För att postadressen är ju hit. Ja, så ja. Att det måste ju vara här. Så okej, 17 minuter kvar. Woohoo! Vi har typ 2 minuter kvar nu. Och jag är inte lika nervös den här gången. För att nu har man ju gjort det en gång. Alltså igår var ju läskigare när det var första jag träffade honom liksom. Nu har man ju typ så här värmt upp sig eller vad man ska säga. Så det här blir ju kul. Och alltså väldigt mysigt. Vi har sett väldigt många hästar. Tänk om hon har hästar eller något. Jag hade ju väl typ velat bo så här ute med hästar eller någonting. När jag blir stor. Tänkte jag säga typ. Men ja. Men okej. Okay. Åh nej, jag tror det var en häst med en ko. Alltså så många kossor och de är så söta. De är så söta alltså. Gud, titta på den. Hej, oj du är tullig. Den kollade på oss. Okej, okay, men nu då? Är det... Nu står det så här. Okej. Okay. Så antar du rakt fram. Det ser ut som att det var rakt fram, ja. Framme skriver jag. Framme. Ja, men vi kan låta kolla. Jag skriver framme. Framme. Ja, precis. Men det måste vara hon va? Ja. Det måste det vara. Ja. Okej, okay, jättebra. Okej, okay, wow. Vi är så. Okej, vänta. Okej, men jag ska titta på den. Om du vill. Hej, Sanna. Hej. Gud, vad mysigt hon bor. Ja, verkligen. Alltså. Fall, nej, men så mysigt hon bor. Ja, i alla fall. Alltså, jättemysigt. Ja, hon var så gullig. Så att ja, det känns jättebra. Jag är så glad att ha fått göra det här. Så ja, så nu beger vi oss mot Jönköping. Way. 1 hour later. Nu är vi tillbaka i Jönköping och är nu utanför pizzeria Milano. Det är här, de har ju vegetarisk kebabpizza och sånt här. Så att här brukar jag stanna förbi när jag är här. Man passar på. Och nu glömde jag filma pizzan innan jag började äta. Men... Det här är ett måste. Alltid när jag åker förbi Jönköping. Vi har
nu är det klart och ska bege oss mot Stockholm. Tjoho, klockan är förresten 14.40. Har jag varit lite dålig på att säga tid i den här vloggen, känns det som? Ja, tror det. Har jag det? För jag brukar vara väldigt bra på det faktiskt. Och jag lutar på Snapchat, för det var någon som kommenterade att vem fan blir känd vad klockan är hela tiden? Jag bara, okej, men jag tror typ att folk kanske ville höra det. Och så la jag upp på min Snapchat och frågade om så här, det är typ störande att jag hela tiden säger tiden. Men det var alla, på riktigt, typ alla sa det att det är så nice och det är någonting som är bra med mina vloggar, att jag är så duktig på att säga tid. Så det kommer jag fortsätta med. Men jag kanske var lite dålig på det i den här vloggen, i och för sig. Känns det som. Det är typ att man har suttit i bilen bara och så. 3 timmar and 19 minuter. Vi börjar nu. Sväng åt vänster. Okej. Okay. Åker vi vänster. A few moments later. Klockan är nu 16.08. Vi har 1 timme och 51 minuter kvar. Nu ska vi köra en lek. Den här grejen vi har sett på TikTok, när man ska säga ord och vi ska säga, fortsätta säga ord tills att vi har säger samma ord. Okej? Okay? Vi har valt länder och städer. Ja, vi kommer ha det som kategori då. Okej. Okej. Är du då? En, två, tre. Norge. En, två, tre. Tyskland. Åh, vad nära jag var. En, två. En, två, tre. Kalifornien. Vänta. Okej. Ibland går det lite snabbt. Ja. Åh, titta. Fast vi åkte förbi här sist. Ja. Kolla den där propellen där uppe. Oj. Okej. En, två, tre. Norrköping. Yes. Asså. Okej, men det går fort nu. Okej. Ja, det går. Okej, vi kör igen. En, två, tre. Kungla. Okej. En, två, tre. Damaskus. Vad fuck är det? Damaskus. Det finns. Okej. Okay. Ja. En, två, tre. Motala. Elfenbenskusten. Finns det? Okej. Okay. En, två, tre. Colorado. En, två, tre. Kanada. Där! Det är så bra. One eternity later. Då är jag hemma igen. Klockan är nu 18.49. Det var en del kö in till Stockholm. Så jag har varit och släppt av Josefin, hämtat hem Millie. Och nu kommer Johannes hit om typ 10 minuter. Eller typ 5 minuter. Han är nog här när som helst. Jo, han är om 10 minuter. Så jag ska ta och börja packa upp lite bara. Och alltså jag är så trött nu. I huvudet. Det är sjukt hur man kan bli så trött av att bara köra bil. För jag sitter ju egentligen ner bara och kör bil. Men jag är verkligen trött. Nej men gud vad glad hon var då. Musik. Hey, come on. Hey, du man. Jag saknar dig så mycket. Men så att jag tänker typ att jag avslutar vloggen här nu. Jättetrevligt att åka iväg på den här roadtrippen. Och få lämna över väskorna. Så att jag vill bara återigen säga tack så mycket till alla som deltog. Och grattis till ni som vann. Och jättetrevligt bara att träffa Jonna och Angel nu. Ja, som sagt, alltså, det ger mig otroligt mycket. Bara att få göra det här liksom. Så det var väl egentligen allting då för den här vloggen. Hoppas att ni gillade den. Och i så fall får ni jättegärna lämna en like. Och glöm inte att kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video.